Ni är välkomna till 8 dagar där en av våra gäster idag är Keja Isol som är ordförande i Kurdernas riksförbund. Välkommen hit. Händelserna i Halabja har väckt väldigt starka känslor på många håll, inte minst naturligtvis bland kurder. Var det därför det blev tumult vid Iraks ambassad? Ja, de kurder som bor i Sverige har mist sina anhöriga i Halabja. Och jag vet att en kille som har mist hela sin familj och anhöriga i gaskriget. Och då förstår man varför man kan vara så upprörd mot irakiska regimens angrepp mot kurder. Du är inte irakisk kurd, du har inte mist anhöriga? Nej, det har jag inte. Men vi är en och samma folk, och kurder som drabbas i Irak eller Iran eller Syrien eller i Turkiet är samma för oss. Vi får prata vidare om en stund, Keja. Och Iran är minst lika bra som den de kan få på andra håll, men att man ändå gärna skickar offer utomlands därför att det finns propagandavinster att göra. Och det är precis det som finns med i bilden när Landstingsförbundets organ Swedhealth ska ta ställning till Irans begäran om att få skicka överlevande från Halabja till Sverige för vård. Nu är det dessvärre så, Keja, att Halabja inte är det enda exemplet. I ett pressmeddelande för några dagar sedan skrev ni att Irak sedan den 15 april 1987 har angripit kurdprovinser med kemiska vapen 96 gånger och att 8000 civila offer har krävts. Den här typen av uppgifter brukar vara svåra att kontrollera. Vad grundar ni dem på? Ja, eftersom världspressen finns inte på plats och bägge länder som utkämpar krig mot varandra, Irak och Iran, de är fiender till den kurdiska folket. Och då är det svårt att få bekräftat från officiella håll. Men vi har kontakter och landsmän som vi har ständiga kontakter som vi har fått uppgifter att Irak sedan den 15 april 1987 har använt vid många tillfällen kemiska stridsmedel mot den kurdiska befolkningen. Och det är alltså då också innan Iran blev aktivt i det här området? Ja, det var långt innan det, och Irak har egentligen använt kemiska stridsmedel mot kurder långt innan under det här kriget som har pågått i 8 år. Men nu senast så sker detta alltså inom ramen för kriget mellan Iran och Irak, vilket betyder att kurder i det här området blir en bricka i kriget, ett politiskt slagträ. Ja, precis. För att kriget mellan Iran och Irak, det är en intressekrig mellan bägge länderna som meningslöst, som har pågått 8 år och kostat tusentals människoliv. Och den kurdiska befolkningen som kämpar mot bägge regimerna, som för väpnad kamp mot både Iran och Irak, har kommit i kläm, som du säger. Och bägge länderna använder Kurdistans mark som slagträ för sina meningslösa krig. Det är alltså så att Iran stödjer kurder i Irak medan Irak stödjer kurder i Iran. Men det blir en paradoxal situation här då, därför att kriget, kan man säga, på sätt och vis gynnar då den kurdiska befrielsekampen i och med att kurderna på båda sidor gränsen får stöd. Ja, det är tvärtom, för att varken Iran eller Irak kan stödja det kurdiska folkets kamp. För att, som jag sa, att det finns ett kortsiktigt skede här där detta stöd för irakiska kurder och iranska kurder från båda sidor ändå kan fungera som just ett stöd i kampen. Det kan vara fråga om en känd stöd för att använda mot den andra regimen. Men i själva verket är bägge regimerna fiender till det kurdiska folket, och de aldrig kommer att acceptera att det kurdiska folket får sin befrielse i de länderna. Om Iran skulle stödja det kurdiska folket, varför kan de inte göra det i Iran? Och likaså om Irak stödjer kurdiska folket i Iran, varför kan de inte först börja i sitt eget land? Blir det någon skillnad för kurderna i det här området om det blir fred mellan Iran och Irak?
Det beror på. Vi själva förespråkar, vi vill att det ska bli fred. För det är ett meningslöst krig som även krävt andra offer, inte bara kurder. Men jag tror inte det blir någon skillnad om bägge länderna kommer överens. För då kan de bättre kontrollera. Nu har de inte kanske chans eller tillfälle att göra precis som de vill. Men när det blir fred så kommer de, som de har gjort i åratal, förtrycka det kurdiska folket och dess strävan för frihet. Detta med att kurder är politiskt slagträ är en komplikation. En annan är att det finns en splittring också inom kurderna. Det finns en uppsjö av olika organisationer och rörelser som bekämpar varandra. Ja, det var tidigare så, men senaste året så har många framgångar nåtts mellan kurdiska organisationer. Just nu finns det en enhet som har åstadkommits bland kurdiska organisationer i Irak till exempel. De har bildat en front som de kämpar mot irakiska regimen. Det var i augusti förra året. Det var i augusti. Men här finns ändå, det finns enhet på vissa kanter men ändå inte en fullständig enighet inom det kurdiska folket. Vad ytterligare en komplikation är just denna själva geografiska splittringen, att ni lever alltså i 4 olika länder. Ja, det är mycket komplicerat eftersom vi har 4 olika fiender och de har stat, de har makt, de har pengar och inflytande i området. De kan mycket lätt kunna utnyttja vissa grupperingar i kurdiska rörelsen. Och de har gjort i åratal att försökt splittra kurder och använda kurdiska organisationer mot varandra. Därför är det svårt, men vi har hoppet att vi ska enas och bilda front så brett som möjligt. Vet vi svenskar i allmänhet vad kurder är för ett folk? Är det din erfarenhet? Ja, jag tror att de senaste 2 åren så har den kurdiska frågan uppmärksammats i Sverige. Även om det var på annat sätt, men just nu tror jag att om man jämför med tidigare åren så tror jag att svenska allmänheten vet mycket bättre om kurder och dess problem. När du säger på annat sätt så menar du förmodligen utredningen om mordet på Olof Palme där PKK figurerade som huvudspåret. Och PKK är då alltså en mycket liten del av den kurdiska befolkningen som totalt är cirka 20 miljoner. Men hur har detta påverkat svenskens syn på kurderna? Har det påverkat det negativt? Nej, först och främst tycker vi att även om vi kurder fanns i utredningen kring mordet på Olof Palme så tycker jag att uppgiften ligger att den svenska allmänheten, massmedien ska först och främst ta den kurdiska frågan i sin helhet. Vi är över 20 miljoner människor som bor under förtryck och vi är ett gammalt folk och vi har mycket stort, vi kan bli mycket stort maktfaktor i området. Det måste man tänka på. Inte för att det händer en händelse att den uppmärksammas på nackdel och så där. Så jag tycker att det har blivit lite snett som man har diskuterat den kurdfrågan. Och samma sak gällde när massakern, folkmordet skedde i Halabja. Då svenska massmedien har tagit det mellan raderna. De har inte ordentligt undersökt om det var rätt eller inte rätt. Och de har bara skrivit lite spalter. Och vi har gått ut för drygt 1 år sedan när irakiska regimen använde kemiska vapen mot kurderna. Har gått ut till alla frivilliga organisationer, svenska regeringen, överallt. Och sagt att Irak använder kemiska vapen. Men det var inte ett enda röst som hördes. Men nu har det hörts väldigt många röster. Det har väckt väldigt starka känslor. Jag vill tacka dig för att du kom hit, Kaja.